Hej och välkomna till, här ska spelas Pokémon White version del 5, tror jag. Ja, och vi har fångat en Riolu och ett Riolu, har vi fångat istället. Och vi tänkte fortsätta nu framåt i spelet. Fast nu är jag inte. Vi sa att vi skulle fånga en Marie och en Surreal. Fast det blev en röd planer till en Riolu istället. Vi har fixat där med hur det ser ut, märker ni ju. Men den där är ju bara en Marie, den där killen där uppe. En lilla på. Ja. Marie. Det ser inte ljuset så bra dock. Fast ni ser ni mycket bättre än. Jag visste hur det är. Jag vet inte. Du vet, Marie är en elektrisk typ. Jag vet. Det är vattentypet på olyckan. Nej. Det är typ det här. Men byt nu då? Nej. Eller, byt nu. Men bajsa på dig! Nej, nu ska vi inte vara så otrevliga. Men den där Marisa kunde typ inte skoja. Där uppe, just då.
Vem är det nu som bits din dumma pekrat? Jo, det är lilla papp. Det är den som bits. Yes! Fortsätt. Så, jag tänkte inte lära sig vårt igen. Men det visste jag. Men vi hade snart tänkt att avrunda. Ja, för att... för någonting. Jo. Men vi avrundar här. Vi kör klart den här striden. Så syns vi i nästa avsnitt av Pokémon White Version 2.